Tjena Kalle. Tjena. Är det bra? Ja, det är mycket bra. Ja, skönt att höra. Det är stor nyhet på gång här. Vi ska intervju med Kalle, vårt nyblivande proffs. Första i Gamesens historia. Jag är faktiskt själv otroligt glad för din skull och för klubben. Och vi har chans att få höra lite från din synvinkel, hur det känns och hur det ska upplevas och sådär. Så stort grattis till den här klubben och egentligen sponsor och alltihopa. Hur känns det? Det känns otroligt kul. En jättechans, jätteutmaning jag får här på ålders höst. Även om jag sitter bredvid en riktig veteran. Nej, 32 år och får en sån här chans. Det trodde jag väl inte att det skulle dyka upp så här sent i karriären. Nej, otroligt kul. Det ska bli en utmaning utan dess like. Komma ner dit så här sent. Serien börjar inom 10 dagar. Jag går rakt in och det förväntas väl en hel del mål och poäng. Så att, ja, det blir en otrolig press, men det ska bli fantastiskt roligt. Och det är samma lag som jag spelar i två säsonger. Två och en halv säsong där nere, så att de vet vad de får och jag vet vad som förväntas. Så att, det blir ingen kylning i alla fall? Nej, precis. Nej, okay. Jag har väl varit längre i det här laget än de som spelar där nu. Det är mest unga, tror jag. Så att, nej, det ska bli jätteroligt. Kul. Ja, nej, det ser fram emot. Ja, för oss som inte så kanske innebandykunniga alla gånger. Och det här är din andra session. Du har ju varit där tidigare och jag hade förmånen att möta Kalle, eller kanske inte förmånen, men jag har varit uppsnurrad några gånger, men gjorde väl 5 poäng den matchen och jag skulle punktmarkera dig, så det var väl ingen bra uppdrag från min sida, men det är andra gången, så känns det bättre här gången? Jag vet vad som väntar, jag kan det. Jag har varit där i 5 år, så det som är positivt för klubben är att jag går in som en schweizare i stort sett, med språk och allt vad det innebär. Så att det tror jag, jag vet ungefär vad som förväntas. Jag kan hantera pressen och jag ser det som otroligt, otroligt bra att ha gjort de där 5 åren och komma ner nu. Jag vet ju typ exakt vad de förväntar sig och vilken attityd och inställning de förväntar sig av mig. Så att, jag känner mig väl förberedd och där får jag tacka Grimsta och Bobby faktiskt och Kryffe faktiskt för en fin försäsong. Så jag känner att jag kommer otroligt bra förberedd. Ja, det är en viktig detalj om man nu ska leverera och vara proffs, så att säga. Och när vi ändå kommer in på ämnet proffs då, det är ju trots allt det du blir. Inte för att nämna några summor, det kan jag förstå, det är lite känsligt sådär, men man vill ändå veta, alltså, kan man tjäna pengar? Man kan tjäna pengar. Jag tror som sagt, som jag sa, att de vet vad de får när de värvar mig nu. De vet att jag går in från dag ett i laget med språk och full koll på vad allt det innebär. Så att, och även jag vet ju ungefär vad jag kan kräva och har ställt lite ultimatum faktiskt. Så att lämna Grimsta i otroligt bra fas som de är i. Så att, ja, det var ingen lätt beslut, men det är klart. Det är värt det. Det är kul. Det är tips till alla unga. Det är liksom, fortsätter vi Grimsta, då kan man bli proffs. Så att det är faktiskt en historisk händelse i vår historia. Det är första proffset. Så att det är återigen stort grattis. Det här är del 1 av del 2 på intervjun, så att den sista frågan här i intervjun blir egentligen: hur är det att vara proffs i Schweiz? Vad gör man om dagarna? Ja, det är ju, man kan säga att det är inte som hockey och fotboll direkt, att hela laget är högt avlönat och man har hela dagarna på sig att träna och allt vad man gör, spela tv-spel och ligga i bubbelpoolen. Det här är ju, i varje lag så är det 2-3 utlänningar som är högt avlönade. Resten av schweizarna, de jobbar 100%. Så att det är träning kvällstid, matcher, någon veckomatch, annars helgmatcher. Så att man väljer lite själv. Antingen tar man sin lön man får för innebandyspelandet och sen lever man det här drömlivet på dagarna. Eller så ser man till att kanske utbilda sig eller jobbar extra. Förvalta pengarna kanske? Ja, typ. Så att det finns många olika möjligheter, men ja, vi får se. Jag kommer ju gräva så mycket pengar jag bara kan. Man behöver inte ta så mycket skatt än, eller hur? Nej, men man har artistskatt på 8% och sånt där. Så att, nej, men vi har förhandlat fram det skitbra. 3 veckor som sagt fram och tillbaka. Så att, ja, nej, vi är otroligt glada. Och hoppas nu att vi klarar av det här i 8 månader eller vad det är. Ja, det tror jag. Du har vårt stöd i alla fall. Så. Ja, det vet jag. Ja. Inte från alla kanske, nej. Men det tror jag. Jag tror det är många ungdomar som ser upp till det. Så att det, ja, det var del 1 klar. Ja, del 2 på intervjun. Vi har delat upp den. Det här är andra delen. Vi kommer lite kortat in på hur det kan vara ung och spela inneband. Och jag tänker så här, du är det andra gången. Du har varit där lång tid. Jag var också i Schweiz. Jag måste säga, det är ett otroligt äventyr.
Och det är svårt att se, tänka sig själv när man är 10, 11, 12 år att kommer jag någonstans att spela utomlands? Och både uppväxten av Esper, du och jag. Jag kom via SSL, alltså högsta ligan dit. Du har varit där när du var från SSL, nu även i Division 1 och kan ta dig tillbaka. Så att, jag menar, ingenting omöjligt. Så vilka tips skulle du kunna ge till ungdomar idag? Nej, men otroligt kul att se att man kan gå från Division 1 till ett proffsliv. Mm. Det är ju en otrolig drivkraft, hoppas jag, för ungdomarna att se att man behöver faktiskt inte spela i AIK eller i Storvreta för att ta sig hela vägen dit, om det nu är målet. Och jag hoppas att det är för vissa, för det är fantastiskt. Så att, ja, vad är frågan? Men vilka tips kan man ge? Alltså, vad, så, men du har ju spelat in ditt namn, men de här killarna som tittar på och tänker så här, ah, nu Kalle proffsar, häftigt. Vad ska jag göra, tänker de? Vad tänker du själv när du var ung i den åldern? Man drömmer ju om saker. Ja, nej, jag vet ju att man hade ju en talang och det stod överallt att man var supertalang hit och dit. Så gick jag till AIK. Tror jag mygla mig igenom all fys, allting, första två åren. Du klarade bara då. Ja, men det var ju ungefär så. Man fick höra att man var supertalang, man hade allting, men det gick alldeles för lätt. Folk växte i kapp, de som var i min årgång de växte i kapp och tränade hårdare än vad jag gjorde. Så att det är nu på slutet, måste jag säga, senaste åren man har tagit sitt förnuft i fånga och verkligen tar vara på den här typ sommarträningen och de här extra, man är kvar efter träningar, man är där innan. Jag menar, det är så otroligt viktigt att vara fokuserad på alla träningstillfällen och koncentrerad och se till att man blir en träning bättre istället för en träning mer bara. Kul att du säger det, för det är precis vad jag tänkte också som tips som man får flika in, och det är att varje timme man lägger ner blir man faktiskt en timme bättre motståndare. Sen kanske inte mängden träning, utan det kanske också vad du gör på den träningen, men att, ja, jag tror Kalle är överens om det är all in som gäller när man väl kör. Att det är en timmes träning, då kör vi och i match och så tar tillvara på den. Mm. Ja, men det är bra Kalle, skitbra. Alla tips är välkomna och vi kommer ju som sagt att intervjua dig när du är tillbaka sen. Mm. Vi hoppas att det inte dröjer allt för länge, men som sagt, vi önskar lycka till. Vad är största skillnaden innebandymässigt mellan Sverige och Schweiz, tycker du? Ja, skulle man säga, om man jämför SSL och NLA då, som jag ska till, så är det ju lite mer stilte kanske i Sverige. Lite mer kontrollerat, lite mer taktiskt. Lagen tar ut varandra otroligt mycket i Sverige. Även om det kanske är lite mer skills i Sverige, lite mer skickligare spelare, så är det lite mer frejdigt i NLA. Det är fram och tillbaka, så de fysar i Alperna hela somrarna, så de springer överallt och ingenstans. Så att det är väldigt tempostarkt. Sen är det såklart, de här tre, fyra utlänningarna i varje lag höjer ju powerplay, boxplay, allt sånt där. Övriga, det finns ett par vassa schweizare, men det är klart, linje 2 och 3, det är inte alls samma klass som SSL. Men de har väl mötts ett par gånger nu senaste VM-turneringarna och varit hyfsat jämnt, tror jag. Så att de tar sig. De spelar, jag tycker, med publikfriande. Alltså det är väldigt kul att titta på. Roligt att titta på, kanske. Ja, som sagt, inte samma skicklighetsgrad kanske, men otroligt kul för publiken. Nu när du kan, vad säger man, schweizer, tysk eller vad ska man för? Man ska aldrig prata illa om domaren, men vad är domarnivån? För det är ändå kul att höra för folk som spelar. Ja, det är en iskall. Men det är man ju van med från Division 2 ändå. Så ja. Fick jag träna på det förra året. Ja, det är bra. Då är du förberedd. Ja, precis. Ja, det är gott, Kalle. Ja, precis. Nu lånar jag pappret här för jag måste titta lite grann. Nu går vi tillbaka till Grimstad, Sverige igen. Nu har ju liksom nyheten nått i laget och så här, och de har ju kommit igång försäsong och vi har ju sportkommittén här nere. Och vi skulle inte annat än vilja att du var kvar såklart. Men vad känner du för grabbarna inför den här säsongen som kommer? Det är ju en vecka sedan jag bestämde mig för att göra det här, så att jag har ju varit fullt fokuserad på Grimstad hela sommaren och känt att nu när urväder ploppade in och även gubben här hoppar in, så att det laget vi får, även utan mig nu, är otroligt starkt. Och dessutom med dig nu som kommer höja laget på ett sätt som jag tror i omklädningsrum och uppvärmningar, allting kommer bli en nivå högre när du kliver in. Så att det laget tappar i poäng, det tar du. Det, tar det här är ingen längre intervju för byte, utan det här är alltså för att hylla dig. Hylla varandra. Men,
Nej, men det... Tror du är det någon som kommer upp som en joker? Som du skulle säga, den här killen kommer att kliva fram i år? Om du ger ett namn. Jag tror att... Som man ska gå och titta på matcherna. Framförallt tror jag först och främst att nya tränaren, Bobby, det här är ingen smör. Utan han har fått verkligen fason på det här laget. Och han har en otrolig respekt med sig. Och har drivit på hela sommaren med det här laget. Så att jag tror att laget kommer mer förberett och mer tränat än någonsin. Så det ser jag fram emot att följa. Och sen har vi lite joker. Vi har min lillebror Linus som jag tycker har tagit kliv nu på sommaren. Tränat otroligt hårt och sluppit sitt halsont som han haft varannan vecka i 3 års tid. Och sen har vi backsidan måste jag säga ser otroligt stark ut. Otroligt stark. Måste vara bäst i hela ligan. Så att de forwards som tas förbi Urvärde Lårendal, jag vet inte om det finns. Forwards, vad har vi? Nya Kasper som går in som center tror jag. Back ursprungligen. Vilka kommer... nummer har de här killarna? Som jag tänkte, killarna vi Kasper, till nya killen. Vad har han? Nummer tre. Center. Kommer gå center. Kommer riva stora sår i motståndarna när han löper otroligt mycket. Kommer bli nyckel. Sen har vi ju gamla gubben, Bionier, kommer bära stort ansvar nummer, på den sidan. 33. Ja. Och Linus hade? Limpan, ja, 23 va? 23. Så alla treor ska komma och killar. Kom ner och kolla. Det är, ja, men det är skit på exakt, kallar. Vi hyllar treorna. Det finns många mer också, men ja. Det blir spännande att följa på håll också. Kommer inte missa. Jag vet att ni möter Rotebro någonstans oktober, 8 oktober någonting. Ja, det blir inte så. Ja, det måste ju bli livestream alltså. Ja. Får vi inte missa. Vi hoppas det. Och Kalle, nu är det slut på intervjun. Du ska få snart lämna av här. Vad önskar du mest av allt? Nu önskar jag mig såklart att få komma ner. Nu är det 2 dagar kvar. Nu vill jag komma ner och sätta igång. Och sen hoppas jag innerligt att mina kompisar i Grimsta hela den här klubben får en kanonstart i Division 1. Jag vet att det är ett jättestort arrangemang på gång här. Stora events kring matcherna och det ska bli jättekul att följa er. Och mycket nyförvärv. Fantastiska grejer som händer. Det händer grejer. Ja, verkligen. Så att ner och kolla nu, alla ungdomar. Vi har ett fantastiskt vi, säger jag. Jag är fortfarande Grimsta-spelare, bara utlånad. Så att ner och titta, det kommer bli otroligt kul att följa dem. Så är det. Bra, Kalle. Tack. Lycka till. Tack så mycket.